Hej, här står jag, Erik Svansbo på Primes rosévinsmingel. Och nu har jag fått hit KDUs ordförande Aron Knudig. Och nu ska han få göra mitt språktest. Hej Aron, kul att du ville ställa upp. Tjena. Är du redo? Jag är redo. Okej, då kör vi. Vad tycker du om skatterna i Sverige? Jag tycker att skatterna i Sverige är på tok för höga faktiskt. Både när det kommer till skatterna på vanliga människor, vanliga löntagare. Där det i många fall är svårt faktiskt att leva på sin lön just på grund av att skatterna för vanligt folk är så pass höga. Men det gäller också marginalskatterna. Skatterna på människor som arbetar hårt, som utbildar sig, som är flitiga, är också väldigt höga. Jag menar, med statlig skatt och värnskatt så har vi en högsta marginalskatt på runt 56% sådär. Och att ta så mycket pengar av det som man som människa arbetar ihop tycker jag faktiskt det är rent ut sagt ovärdigt. Där håller jag med dig helt. All right. Vad tycker du om språktest för medborgarskap? Jag tycker att det är fullt rimligt att ha språktest för medborgarskap. Just för att jag tycker att vi behöver uppvärdera i medborgarskapet det faktum eller visa på det att som medborgare har man både skyldigheter och rättigheter. Och en skyldighet som man har som medborgare i ett land, det är att följa med i samhällsdebatten, att rösta och att delta aktivt. Och det är väldigt svårt att göra det om du inte kan tala språket i det land du lever, i det här fallet Sverige. Så jag tycker att just för medborgarskapet tycker jag att det är fullt rimligt. Okej. Vad tycker du om Israel? Jag har en positiv inställning till Israel generellt. Jag tycker att det är ett imponerande land, inte minst när det kommer till företagande, utbildning och forskning. Jag menar, hur många Nobelpris vinner de inte? Hur många bolag som har startats i Israel är inte som finns på Nasdaq-börsen i USA till exempel. Så jag är imponerad över den inneboende kraft som verkar finnas i Israels land och folk. All right, då var vi klara. Och jag är stolt att säga att Aron har fått mycket väl godkänt. Tack för ditt deltagande. Tack. Tack så mycket.